it comes with age. Öppnar snabbast andra två Fortune medans en bit ut banan 5 så rid frö 8 Santis Harvey. It comes with age. I ryggen 2 Fortune medans via tredje nu i andra spår 8 Santis Harvey. I ryggen då 5 så rid frö tredje ytter nu för 4 Henry Flyer Sisu. Ledande It Comes With Age har travat 500 meter, gör det på tiden 08,2. Tredje på innen 6 Super Santos, invändigt som 4, 3 Breeze. Längst bak 7 Västerbo Grumoa. Drygt 900 meter till mål, främst It Comes With Age. Då galopperar It Comes With Age. Santis Harvey där i andra. Då galopperar även 2 Fortune Miras. 8 Santis Harvey. Vi ska se nummer 1 comes with age. Magnus, Mats är ju se. Kilometertiden 09,7. Den på 8 Santis Harvey. Med lucka andra 5 Sorir Frö. Vi ska se nummer 2 Fortune Miras. Daniel Wergersten. Santis Harvey drar undan där fram i ledningen. En bra bit ner till 5 Sorir Frö. Som fortsatt är en bit bakom på väg hem 8 Santis Harvey. Han är vid upploppets början. 8 Santis Harvey. Där bakom 5 Sorir Frö. Som fortsatt har några längder fram till 8 Santis Harvey. Det ägs av stallset Daniel Redén, tränar och körde till segern. Segertiden 09,9 och det är nytt banrekord. Och på sättet han gör det, Propulsion-sonen Santis Harvey. Han har blott gjort 19 starter i karriären. Och till slut så är han ju nästan ensam på målfotot. Spontant, Daniel, vad känner du? Jag är väl i halvchock. Varför då? Jag vet ju att han är bra, men det har krånglat enormt sedan han kom hem från Frankrike. Han blev rejält sjuk i starten var han väl det, för då drog han iväg. Och så dagen efter stod han med hög feber och ställdes på penicillin, så fick han åka hem. Sen dess har det bara krånglat och galoppera hemma i jobben. Så det var därför jag ville åka hit och köra honom idag, för att han har knappt varit, ibland har det inte varit körbart. Det satte sig väldigt på huvudet på honom, så att jag ville se idag, och det var allt möjligt i värmningen och innan. Sen drog han iväg, och det gjorde ju alla. Det var ju ett sprinterlopp, så att det blev full fart. Jag tänkte säga det, i värmningen där innan starten, var han laddad, minst sagt? Ja, men jag tog bara och körde en väldigt kort provstart, och så försökte jag hålla han lugn, och sen upp i loppet var ingen fara, men det finns väl inte få, det är inte många hästar som pullar de temporna, men jag hade ett kraftigt tag om Betto när jag drog norsken ganska tidigt när de galopperade till höger och vänster där, så fick jag ett fruktansvärt svar, och då tänkte jag kan inte börja ta upp nu kör vi hela vägen. Åttonde bakom bilen, du bestämmer att du laddar direkt. Var det själva tanken, eller? Nej, jag skulle backa. Det var hästen som bestämde, så var det bara att åka med. Jag försökte få honom att hålla sig i trav, och det var lite olika situationer första, men sen när han väl la sig ner, då är det en fruktansvärd travare alltså. Var det gamla Harvey vi såg ikväll, om du förstår frågan? Ja, men det finns så jäkla mycket i den här hästen, och han har ju sitt lilla psyke emot sig, men kommer vi rätt på det och han får trivas med livet bara, så kan han hur mycket som helst. Så nu ska vi jobba vidare på det här. Nu vet jag att han är så här bra. Och då ska jag inte fråga om vad startar det nästa gång, eller? Nej, men alla... Nej, jag ska... Nej, men han kan springa fotboll. Det visar han väl idag om inte annat. Ja, utan lopp i kroppen liksom. Grattis, Daniel.
profilering får vi av Santis Harvey och Daniel Redén. Can't you see? I'm on the move.